arbetar tillsammans med Ulla Johansson här som sitter i blått. Ulla som är filosofidoktor i pedagogik. Och tillsammans har de forskat om läroverken och kallat sitt arbete där de härliga lagarna gror. Och det är om denna forskning som de nu ska berätta idag. Och en av er skulle börja, jag vet inte vem. Det är jag som ska börja. Kristina börjar, varsågod. Vi ska börja med att titta på en bild av en skolklass idag. En klass på humanistisk linje. De här flickorna, de läste latin. Och nu ska vi gå 100 år tillbaka i tiden och titta på hur en latinklass såg ut på 1800-talet. Det här är skolpojkar i Västerås. Vad är det egentligen som har hänt här emellan? Ja, den tydligaste förändringen, den kan ni se på en gång, att latinlinjen har bytt kön. Nu för tiden är det nästan bara flickor som läser latin. Men på 1800-talet så var det ett manligt monopol att läsa latin. Inga flickor hade tillgång till de statliga läroverken. De var pojkskolor. På ytan så kan det alltså se ut som om könsmönstren har förändrats. Men då måste man komma ihåg att när de här pojkarna i Västerås läste latin på 1880-talet, då var latin och grekiska högstatusämnen. Det var en slags maktsymboler. Utan latin så kom man ingen vart. Latin, det var obligatoriskt för all utbildning vid universiteten och högskolor. Och det är inte fallet idag nu när flickorna läser latin. Flickorna tog alltså över, räddade latinlinjen. Och de tog över när latinet egentligen inte behövdes längre. För att det ledde ingen vart med latin. Det var ingen status längre. Då hade pojkarna för länge sedan gått över till naturvetenskapliga ämnen. Alltså har könsmönstren egentligen inte alls förändrats. Men ändå kan man säga att det har skett en förändring om man ser på klassfrågorna. Västeråspojkarna här, när de gick i skolan, då var det 1,5% av Sveriges ungdom som gick i läroverk. Idag är det 87% av alla ungdomar som går i gymnasiet och 43% går på teoretiska linjer eller studieförberedande linjer. Så att läroverken under 1800-talet, de var oerhört exklusiva. Man kan faktiskt säga att det var att vi haft elitskolor i Sverige. Pojkarna, de började skolan när de var 9 år. Och då hade de först gått i någon slags förberedande skola, ofta en flickskola. Eller också hade de läst hemma i sin familj. Eller också hade de gått i vanlig småskola. Att få börja läroverket, det var något speciellt. Så här uttrycker sig en pojke känslorna inför att få skolmössan. Piltarna fingo nu skruda sig i de blå sammetsmössorna med den blågula kokarden. Föremålet för många års längtan. Den underbara dagen var inne. Man var ju vid läris. Man fick manliga lärare. Kjolregementet var slut. Det var en stor dag i samling. Efter ytterligare 9 år. Då såg pojkarna ut så här. Och då ser ni också att det har minskat. Antalet har minskat. Inte mer än 75% av gymnasisterna eller av läroverkspojkarna var så kallade, det vi idag kallar för dropout. Alltså de slutar skolan på vägen genom skolan. Och varför slutar de? Ja, många hade helt enkelt svårigheter att klara av den här skolan. Det var mycket plugg och många prov, mycket svåra moment. Och andra slutar för att de inte hade råd att gå i skolan. De måste börja arbeta. Och sen fanns det de som slutade därför att de skulle börja på andra utbildningar, mera yrkesinriktade utbildningar. Så när man till slut fick den vita mössan, alltså studentmössan, då symboliserade det att man var utvald, att man tillhörde en exklusiv skara. Och i studentexamensfestligheterna så fick de här pojkarna en studentkäpp, det kan vi också se på bilden. En så kallad skeptronstav,
en stav som visade att man hade rätten att tala. Man hade rätt att tala i det offentliga livet. Man tillhörde bildningsborgerskapet. Vem var de här pojkarna? Var kom de ifrån? Och vad blev de? Ja, det har varit en av de forskningsfrågor som jag och Ulla haft när vi har arbetat med läroverket på 1800-talet. Och vi har också intresserat oss för vad var det för kultur i läroverken och hur uppfostrades de här pojkarna till män. Läroverken kom under 1800-talet att spela en allt större roll i utbildningssystemet. Läroverken var förberedelseskolor. Ett steg på vägen till universitet och högskolor. De var utbildningsplatser för de professionella grupperna i samhället. Den formella kunskap de fick här, det var en kunskap för makt. Men de fick inte bara nyttiga kunskaper. De fick också symboliskt kapital i form av traditioner och ritualer som var nedbäddade i själva skolkulturen. Och här ser vi exempel på det. Vid 300-årsminnet av Västerås läroverks tillkomst så firade man det med en festlighet. Och här kan man se en hel del symboler, traditioner, ritualer. Vi ser skolmössorna förstås, skeptronstavarna, de här talstavarna som pojkarna längst ut på flankerna bär på. Vi ser pojken i mitten med privilegiebrevet, skolans frihetsbrev på kudden. Vi ser flaggor i bakgrunden, vi ser processioner och allt det här var en slags förberedelse för det akademiska livet. Så i läroverket så började de härliga lagrarna att gro, kan vi säga. Vad gjorde borgerlighetens flickor medan pojkarna gick i läroverket? Jo, de gick i privata flickskolor. Redan på 1870-talet så fanns det 124 fungerande flickskolor i Sverige. Och alla de här flickskolorna var initierade av och ledda och skötta av kvinnor. Så det privata flickskolesystemet i Sverige, det är det enda privata skoletablering som hittills har fungerat i vårt land. Flickskolornas kultur, det var någonting helt annorlunda än pojkskolorna. Det var ett helt annat skolprogram i dem. I flickskolan skulle man lära sig att bli flicka, att bli hemmafru eller bli lägre tjänstemannakvinna. Men flickskolorna kommer också att börja förändras under 1800-talet. Det kom in mera ämnen som liknade pojkarnas och vi fick en ganska livlig debatt om flickskolan i sekelskiftet. Skulle inte också flickorna lära sig nyttiga kunskaper? Även kvinnor var ju medborgare. I flickskolorna undervisade också, vi hade väl en bild på några flickor där, flickskolelärare. Ja, vi kan hoppa över det. Vi ska titta på vilka som undervisade i pojkskolorna. Det var läroverkslärarna. Läroverksläraren, han var idealtypen av en bildad medelklassman. Han hade paraply och käpp och hatt och mörk kostym och kravatt och blanka skor och skägg. Och de här männen hade lång akademisk bakgrund. De hade 7 år vid universitetet och de tillhörde också bildningsborgerskapet. Och jag ska kort berätta om en lektor, en av de här lektorerna som undervisade i Kalmar. Han heter lektor Dusén och han skrev i sin dagbok 1905 så här. Julafton åt jag en kraftig julmiddag hos lektor Isberg och familj. På juldagen var jag bjuden till direktör Eriksson. På annan dag så bjöd doktor Atterberg på T-stupé. Och under mellandagarna så samtalade jag med major Ljung om stadens planteringar. Sen var jag tillsammans med häradsskrivare Lindén och uppsökte teaterkällaren. Där vi träffade rektor Mossberg och han anslöt sig till sällskapet. Och sen så uppvaktade vi lektorskan Bärens. Och det stod också på programmet. Och där träffade jag rektor Damén, professor Forsman och ingenjör Ekström. I den här dagboken kommer alltså fram hur
läroverkslärarna umgicks med det andra bildningsborgerskapet i de mindre städerna. Hur man bildade alltså ett kotteri av lärda personer inom en mindre stad. Ja, det var en brokig kultur som frodades i läroverken. Den var motsägelsefull och den var både andlig och intellektuell och kroppslig och våldsam. Och den var fylld av protester. Det var en både brokig och bråkig kultur. Och om våldsamheterna ska först nu Ulla tala om. Det ska också komma in på med stund. Men det var alltså så att flickor var inte fysiskt närvarande i läroverken. De var alltså hänvisade till flickskolor. Och på så sätt så kan man säga att läroverken hade vissa likheter med medeltidens munkkloster. Och kanske var det så att ett slags munkideal levde kvar i läroverkskulturen. Man kan faktiskt finna rester av något sånt. Ett bra exempel på det är prästsonen Wilhelm Svedelius. Han var elev i Västerås högre allmänna läroverk på 1820-talet. Han kom som 10-åring till stadens läroverk och han var mycket målinriktad. Han läste läxor, facklitteratur och skönlitteratur. Och målet, det hade han tidigt klart för sig. Han skulle bli professor i statskunskap och historia. Och allt som lockade honom bort från den utstakade vägen, det förkastade han. Och till det räknade han tydligen också flickor. Så här skrev han i sina memoarer. Hellre skulle jag vilja vattlägga alla vackra flickor på sjöbotten än att något flickekräk skulle med sina behagligheter ställa sig i vägen för mina planer. Och många år senare, 1864, då var han en berömd man. Då inbjöds han också att tala i sin gamla skolstad vid vårterminens skolavslutning. Och så här beskrev då en av den tidens Västerås gymnasister högtidligheten. Svedelius besteg talarstolen och höll en lång oration som räckte från 1:30 till 3:15. Under hela tiden fick vi stå i solhetta. Den här dagboksförfattaren, det var kronofogdesonen Johan Iverust. Och han var nog bara måttligt road av de lärda utläggningarna. Han representerade en annan sorts elevkultur och han hade mycket lite gemensamt med munkidealen. Hans kontakter med det motsatta könet var mycket intensiva. I lekar, på slädfärder och barnbaler. Och om vi sen förflyttar oss ytterligare 20 år framåt i tiden, till 1880-talet, då möter vi ytterligare en annan pojktyp i Västerås läroverk. Bondesonen Axel Eriksson. I hans värld, där rymdes nationalromantik och klassisk litteratur tillsammans med äventyrsromaner och fysiska aktiviteter. Och beundrande flickor. Så här skrev han i sin dagbok. Jag var i kyrkan, gick upp på läktaren. Riktigt, där satt hon. Blickar varma dröjande som vanligt. Våra ögon hängde vid varandra i täta, trånande, hjärtevarma blickar. Vad hon måtte älska mig ändå. Och de här tre pojkarna, de kom från skilda sociala förhållanden. Men ändå så var de bara en del av läroverkets sociala spektrum. Där kunde vi hitta akademikerstöner. En ändå större grupp av söner till större eller mindre företagare. Och den allra största gruppen, åtminstone vid 1800-talets slut, det var de lägre tjänstemannasönerna. Men där fanns också en och annan arbetarpojke och godsägarson och några bondepojkar. Men på det stora hela taget så var läroverken en skola för borgerlighetens barn. Om vi då till borgerligheten räknar just akademiker, stora och små företagare och lägre tjänstemän. Och man kan alltså säga också att det här var en skola för morgondagens män. För många hamnade på höga positioner sen längre fram i livet. Det gällde nu förstås inte alla, utan en del fick nöja sig med en mindre bemärkt tillvaro. Som hantverkare eller köpmän i mindre skala. Men de kom alltså från skilda sociala förhållanden och de gick olika levnadsöden till mötes. Och den fråga vi då har ställt oss, det är: var det kanske så att läroverkstiden ändå fyllde en sorts integrerande funktion? Fick pojkarna under skolåren en gemensam kulturell identitet? Och vad bestod den i så fall av? En sak hade de i och för sig gemensamt redan från början. De var av samma kön. Och här skulle ju pojkarna fostras nu till män av män.
Men vad var det för sorts män man ville göra av de här pojkarna? Ja, Wilhelm, Johan och Axel då, som vi berättade om nyss, de visar ju att det här mansidealet kanske förändrades över tid. Och vi har också funnit att samtidigt så kunde flera ideal existera och konkurrera inom den lärda skolan. Men det fanns faktiskt en komponent som stod sig över tid i läroverkskulturen. Och det är en komponent med mycket speciellt manliga förtecken. Läroverkskulturen var en våldskultur. Och det våldet hade stöd i läroverksstadgan. Lärarna hade rätt att aga eleverna, åtminstone de yngre. Men den rätten var mycket strängt reglerad. Och den fick inte missbrukas, tänkte man sig. Men det verkar ändå som om lärarvåldet användes ganska urskillningslöst. Så här minns till exempel den före detta läroverkspojke, lärare. Många lärare kände sig först riktigt nyter och glad när han med rottingen genompryglat någon syndare. Det budskap som lärarna på det sättet gav, det var ju faktiskt att våldet var en legitim och naturlig del av manskulturen. Men våld kan ju också ta sig mer storskaliga proportioner i form av krig. Och på schemat i läroverken stod också en regelrätt krigsfostran. Militärövningar med vapenexercis handlade det om. Och det exercerades livligt runt om i de svenska läroverken. Den här bilden den visar också pojkar från Västerås läroverk vid sekelskiftet. De har samlats på en vårdag ute på skolgården för att ge sig ut på militärövningar i skog och fält. Det här kan man säga var någon form av formella krigslekar som myndigheterna då organiserade och sanktionerade. Men eleverna de organiserade också mer spontana krigslekar på egen hand. Det var snöbollskrig på rasterna mellan olika klasser. Och på fritiden så utkämpar man regelrätta klasskrig med folkskolepojkar. Och det kunde vara nog så blodiga bataljer. Allt det här fungerade som en inskolning till ett manligt och aggressivt beteende. Och många socialiserades nog också i enlighet med nävrättens bud, åtminstone om Ebbe Liberat är representativ. Liberat det var ju den svenska scoutrörelsens grundare. Och han har skrivit sina memoarer och där berättar han om ett intermezzo. Under en rast träffades han av en snöboll för att ögat började blöda. Då bad han en lärare att få gå hem, men det svar han fick det var en örfil och en uppmaning att gå och sätta sig. Själv kommenterar han händelsen så här. Undersökningen sedan hos doktorn visar att regnbågshinnan spruckit, en hop droppar i ögat och en veckas mörkrum och så var man färdig för nästa batalj. Inte något huttel, inga klagomål hos rektorn, insändare i tidningen eller dyligt som i våra dagar. Så snart en ung herre fått sig en vinge eller råkat ut för en olycka. Det fanns krut i både föräldrar och pojkar på den tiden. Men i elevkulturen fanns också ett mer ritualiserat våld i form av penalismen. Och där handlade det om en åldersbunden slagordning. Med stigande ålder så fick man också rätten att kroppsligt bestraffa sina yngre skolkamrater. En första klassare kunde utsättas för en mycket förnedrande och våldsam skändning. Och det här måste man uthärda som en slags initiationsrit för att upptas i pojkkollektivet. Och så här kunde det gå till. Som nykomling i skolan skulle man först döpas under pumpen. Och sen misshandlades man på allehanda sätt av de äldre kamraterna. Hade man kurage och visste att något så när bita ifrån sig, då slapp man snart igenom. Men var syndaren ömklig och blödig, då fick han en längre tid lida av de äldres översitteri. Den här läxan som den penalistiska ordningen inpräntade var, visade inte svag, gråt inte, uthärda smärta. Men det var säkert inte så att alla socialiserades till denna våldets kultur. Det fanns också skolpojkar som hade pacifistiska sympatier. Och en grubblare som Per Lagerqvist, han hade mycket svårt att finna sig till rätta i den här våldets kultur. Han skriver så här i sin dagbok. Vad jag önskat att jag blott haft en enda för vilken jag kunnat yppa de alla hundratals svallande känslor utan att bli kallad för en pojkvirring.
de tror sig veta någonting, men som borde hålla mun. Ja, det är den dom man får därför att man inte som dessa andra talar om pojksträck eller annan smörja. Utan verkligen gå något djupare och tala om något som kan vara näring för själen. Men nu var Per Lagerkvist antagligen inte så ensam som man trodde. I memoarerna så kan vi också skymta en oronskultur. Och den präglades av gymnasialt svårmod med nattliga diskussioner om livets mening. Och det är ju ett tecken på att den här ungdomliga manskulturen inte var enhetlig. Men där fanns också andra och kanske ännu tydligare motsättningar, och de ska då Kristina berätta om. Man kan säga att i läroverken så fanns det två ordnande eller ledande principer. Det fanns flera principer, men det är två här som jag ska prata om nu. Och det var att man skulle fostras både till kropp och själ. Och både kroppen och själen skulle fostras till manlighet. Och våldet, det var ju egentligen en del av den här kroppsträningen, kan man säga. Det fanns också en annan fysisk träning utöver den militärexercis som Ulla har talat om. Det var gymnastiken, det var kroppens träning. Och det var ett ämne som blev mer och mer viktigt under 1800-talets lopp. Gymnastik med lek och idrott hette det. Och gymnastiken, det skulle stärka elevkollektivets fysiska status. Det gick inte i den nya tiden som industrialismen innebar att ha kvar det här, den lärda munkidealet. Utan man kunde inte ha en blek och kutryggig och närsynt plugghäst längre. I den nya tiden så behövde man en stark man med maskulina kroppar, styrka, mod och handlingskraft. Det var ju ideal i tiden. För att kunna upprätthålla den personliga auktoriteten. Om man skulle fostras till makthavare så måste man också utstråla maskulinitet. Man gjorde många utredningar om elevernas hälsa och fann att det stod illa till. Inte mindre än 45% av läroverkseleverna påstods ha något fysiskt, lida av någon fysisk åkomma. Och omkring 10% kunde vara befriade från gymnastik. Men gymnastiken blev alltså viktig, gymnastiken i Lings anda. Och det fanns andra delar av kroppen som också var viktig. Det var utsidan, att man var välklädd, att man var artig och belevad, att man klädde sig som en borgerlig man i hatt och mörk kostym och spatserkäpp. Och läroverkslärarna, de var ju som jag sa förut någon slags modeller för det här kroppsliga med kläderna och hur man skulle se ut. Och pojkarna försökte ibland efterlikna sina lärare. Och i memoarlitteraturen där får man många bevis på hur det här med lärarens kropp och kläder har etsat sig fast i minnet. Det är precis som om de har haft mycket god tid på sig när lärarna föreläste att sitta och titta på dem och lägga märke till detaljer. Då tyckte man ju olika mycket om olika lärare. Den här gymnastikläraren tyckte pojkarna mycket om. Jag ska beskriva hur en person minns honom. Gymnastiklärare Amnell, han kunde konsten att knipa pojkar. Han var välväxt och elegant, alltid nyputsad och fin. Antingen han uppträdde i civil eller i uniform. Jag tyckte att han var den vackraste kar jag någonsin hade sett, näst pappa. Han var den typ av karar som pigga, friska pojkar älskar att titta på. Har han därtill de rätta karatagen och det rätta hjärtelaget så kan han bildligt talat vända upp och ner på hur många pojkar som helst och vara hur sträng som helst och lappa till hur hårt som helst. Han blir ändå beundrad och avhållen när han inte rent av blir dyrkad. De lärare som inte kunde utstråla den här manligheten, de hade det inte lätt alla gånger. Så här minns man adjunkt Schweder. Adjunkt Schweder kallades fröken. Han var en feminint betonad herre med hysteriskt sinne. Dock ägde hela hans apparation något i hög grad löjeväckande, varför han blev utsatt för många pojkaktigt skämt.
Så en man, det var mycket kropp och det var mycket omkring kläderna som man minns i efterhand. Men jag sa också att det var inte bara kroppen som skulle skolas och fostras, det var också själen. Det var ju egentligen meningen med hela utbildningen att man skulle få en intellektuell skolning. Det var, hela läroverkskulturen var ju till sitt väsen andlig. Man skulle lära sig att tala i skolan. Och det var någon, en egenskap som man också praktiserade i de elevföreningar man hade. I Västerås, som vi har studerat lite mer noggrant, där hade man ett sällskap som hette Västerås Fosterländska Gymnastikförening. Och där diskuterade man och disputerade och hade tävlingar i konsten att skriva uppsatser. Man alltså tränade språket. Och här på diskussionskvällarna så kunde man ta upp sådana här frågor. Kan Maria Stuart sägas ha förtjänat sitt öde? Eller, är den slöja som är bredd över framtiden en barmhärtighetens eller obarmhärtighetens väv? Man tog också upp akuta problem som hade skett i skolan. Kan det vara nyttigt för skolynglingar att göra som vi, bara promenera på gatorna? Andra politiska spörsmål i diskussionskvällarna, det kunde vara: är ett allmänt europeiskt krig omöjligt att undvika? Eller, vilken ställning börjar vi intaga till kvinnoemancipationen? De kom överens om, de tog beslut i protokollet på att de skulle inta en negativ inställning till kvinnoemancipationen. Och de här klubbarna, som var mycket livaktiga och förekom på alla läroverk i Sverige, diskussionsklubbar, litterära klubbar, idrottsklubbar av alla de slag, det var en ungdomlig miniatyr, kan man säga, till de vuxna männens offentlighet. Det var en träning för den kommande rollen i samhället. Och här finslipades språket. Och språket, det är ju de professionellas främsta vapen i kampen om makt och inflytande. Så här tränades i skolan de intellektuellas kultur. Både själ och kropp var viktiga i fostran. Och vi ska också gå över nu till att prata om att läroverken också var en träning för klassen, för samhällsklassen, inte bara för könet. Det ska Ulla göra. Ja, de här uppfostringssignalen då som den lärda skolan förmedlade, det var alltså ett led i pojkarnas manlighetsfostran. Men det var också delar då av en borgerlig klassideologi. Och då är ju frågan om vad ska man mena med borgerligt i det här sammanhanget. Och då brukar forskarna kunna komma överens om att det finns en kärna av borgerliga dygder. Och de ska vi väl få se på en figur här. Det handlar om en metodisk och rationell livsföring. Man värderar också väldigt högt den individuella prestationen. Man bygger på självdisciplin och driftskontroll och respekt för bildning. Och om vi börjar med de punkterna så kan vi säga att väldigt mycket av det fanns inbyggt i skolans organisation och inre liv. Skolpojkens tid till exempel, den var minutiöst schemalagd och den befrämjade, kan man säga då, en metodisk livsföring. Tiden, det var en begränsad resurs som man måste hushålla med. Parallellt med tidsdisciplineringen så pågick också en rumslig disciplinering. Var sak på sin plats, det var en läxare som läroverkseleven fick lära, och det passade väl in det också i ett rationellt borgerligt levnadssätt. Ideologin om den individuella prestationens betydelse, det kan man se som en mycket centralt borgerlig uppfattning, och den har faktiskt av traditionen fast förankring i skolans vardag. Här var ju elevens väg kantad med ständiga prov, där prestationer vägdes och mättes. Det var muntliga inträdesförhör, det var dagliga läxförhör, skriftliga prov, mittterminsbetyg, offentliga examensförhör, flyttningsförhör vid höstterminens början, prövningar för avgångsbetyg.
Listan över alla provtillfällen kan göras hur lång som helst. Och den här ideologin tog sig också ett mycket konkret uttryck i klassrummet. Eleverna satt nämligen placerade i kunskapsordning enligt principen bäst i klassen längst fram och klassens svarta får längst bak. Och vissa lärare tillämpade till och med den här principen under varje lektion. Då kunde det gå till så här att en elev fick en fråga och så kunde han kanske inte svara på den. Då gick frågan vidare till nästa elev då i kunskapsordning som kanske inte heller kunde svara på den. Tills man till slut kom till en elev då som kunde svara på frågan. Och då fick den eleven flytta upp på den förstes plats och så fick alla andra flytta ett steg neråt. Så på så sätt var det ganska rörligt liv i klassrummet. Examensförhören var också offentliga. Och resultaten, de lästes upp inför hela församlade elevskaran tillsammans med föräldrar, syskon, släkt och vänner på avslutningsdagen. Allt det här inpräntade säkert värdet av den individuella prestationen. Men man kan också föra några mer småborgerliga dygder som flit, uthållighet och pålitlighet till höger på figuren här, till en borgerlig ideologi. Och det var också saker som premierades i skolans normsystem. Flitiga och obegåvade elever, de satte man till exempel högre än begåvade men lata. Och hade man inte högsta betyg i flit så var det ingen idé att man aspirerade på till exempel stipendier och premier. Pålitligheten, det var en norm som bland annat förbjöd stöld. Och man såg verkligen inte mellan fingrarna på dem som bröt mot det budet. Då åkte man alltid dit på mycket hårda straff. Andra former av oärlighet som inte heller tolererades, det var till exempel fusk och lögn. Och var det så att man hade förbrutit sig, då förväntades man också att ärligt och uppriktigt erkänna sina försyndelser. Den som i det längsta försökte slingra sig fick ofta ett mycket hårdare straff än den som omedelbart erkände sina dumheter. Den här ideologin då som präglade livet i skolan kan man alltså säga att den var i harmoni med en borgerlig kultur. Men vi tror nog inte att det för den skulle resultera i en borgerligt strömlinjeformad skara. Elevernas egen kultur till exempel, det var ju i många stycken en motkultur, en bråkig kultur. Stena ankomster, skolk, trots mot ordningsregler, tjuvrökning, besök på olika utskällningsställen, fusk och alla andra hyss. Det var väl minst av allt uttryck för en metodisk livsföring eller för flit, uthållighet och pålitlighet. Det var istället ungdomliga protester mot skolans disciplin. Den här bråkiga elevkulturen kan också ses som en arena där norm- och regelsystem prövades och ifrågasattes. För de här pojkarna var det alltså inte självklart att man i alla lägen skulle underkasta sig en given ordning. Och det var säkert bra erfarenheter för en blivande makthavare. Och att den bråkiga kulturen här trots allt tolererades inom vissa gränser är också kanske ett uttryck för att det inte var fråga om en renodlad motkultur. Läroverken bör alltså ha gett eleverna en gemensam kulturell identitet. Och den identiteten hade alltså borgerliga förtecken. Men den var också som sagt könspräglad. För många av de här borgerliga dygderna som läroverket befrämjade, det var faktiskt sådana som förknippades med just manlighet. I de definitioner som då rådde av manligt och kvinnligt, då stod det kvinnliga för oordning, irrationalitet, natur, sexualitet, emotionalitet. Kvinnor ansågs vara oförmögna att tänka logiskt och abstrakt. De hade en benägenhet att fastna i detaljer, de saknade förmåga till överblick. Mannen, han representerade motsatsen till allt det här. Och den motsatsen, den stämde bra med den lärda skolans honnörsord. Ordning och reda, logik och förnuft, driftskontroll och självdisciplin. Den åtskillnad som i praktiken då gjordes mellan könen i arbetsdelning, i lagar och förordningar och i familjen. Den förstärktes på så sätt av utbildningssystemets könsliga uppdelning i gossläroverk och flickskolor. Så man kan säga att utbildningssystemet var ett medel att befästa gällande definitioner av manligt och kvinnligt. I den här analysen som vi har gjort av vad som hände i läroverken under 1800-talet så har vi ju försökt att
kombinera de här två redskapen eller teoretiska redskapen som vi har haft. Klassfrågor och könsfrågor. Och som Ulla sa här så har vi ju sett att hur nära de här två är kopplade till varandra. Att borgerlighet, om det innefattade de här dygderna och det var männens dygder, då kan man ju nästan dra slutsatsen att borgerlighet och manlighet stod väldigt nära varann. Och när vi har tittat på våra bilder från läroverken, då har vi sett hur oerhört manliga de här miljöerna var. På fotografierna har vi mött manliga lärare, gossaktiga skolpojkar, unga män med studentmössan på huvudet, skolgossar som har övat vapenexercis på skolgården, ynglingar som har experimenterat med fysiksalens tekniska attribut och ett oändligt hav av pojkar i aular och bönestalar. Och hela den värld som omgav 1800-talets läroverk, det var också uppbyggt av manliga strukturer. Läroverken var ju en del av statsapparaten. Och det var ju också bara män som styrde. Kvinnor hade ju inte rösträtt på 1800-talet. Det var män överallt. Kunskapsidealen, det klassiska med latinet, med grammatiken. Det var en kunskap som hade uppstått i manliga kulturer. Och den nya tekniken, naturvetenskapen, det var också manliga kunskapsideal. Manliga, som hade uppstått ur manliga intressen, manligt tänkande. Så att läroverken, där har vi hittat män, män, män. Men kvinnorna, de flyttade ändå fram sina positioner under 1800-talet. Den traditionella manliga dominansen började hotas. Kvinnorna började ställa krav på rätt till arbete, rätt till utbildning, rätt till att få rösta. Och nu blev det viktigt för männen att hålla just läroverken intakta från det kvinnliga. Därför att läroverken var ju förgården till vetenskapen, alltså vägen upp till universiteten. Så det var extra viktigt att kvinnor hölls utanför. Så flickor, de fick inte tillträde till läroverken förrän 1927. Och det är väldigt sent. Och genom att flickor inte fick tillträde så kan man säga att den manliga makten över kunskapen på det sättet bibehölls. Ja. Jag tror att vi kan sammanfatta och avsluta med att säga att den här borgerligheten och manligheten gick alltså hand i hand. Medelklassens framväxt, medelklassens formering som man talar om, det var ett slags manlighetsprojekt. Och Ulla, nu ska du få. Ja, då tänkte vi som avslutning bara återvända till de här tre pojkarna som jag började med. Det var Wilhelm Svedelius, Johan Iverus och Axel Eriksson. Alla tre var elever då vid olika tillfällen i Västerås läroverk. Hur gick det för dem? Ja, alla tre var faktiskt ganska bemärkta män i sin samtid. Wilhelm Svedelius, han nådde sitt mål. Han var professor i statskunskap och retorik i Uppsala. Och han framtonade som en sorts lärd munk. Han gifte sig aldrig och han verkar upphöjd över allt jordiskt. Hans lite senare efterföljare Johan Iverus, han fick en mer brokig levnadsbana. Han slutade som museiintendent i Finland. Men han kunde också titulera sig disponent, uppfinnare. Han uppfann en hundkexmaskin. Han var också liktornsoperatör. Så att något munkideal tycker jag inte präglar hans liv. Utan snarare ett sorts entreprenörsideal. Och vid sekelskiftet så var just en entreprenörsanda det man ansåg att Sverige behövde. För nu gällde det att få Sverige att rycka fram som en konkurrenskraftig industrination bland alla andra industriländer. Och det här var då männens projekt också kan vi säga. Men det här bygget då, att bygga en industrination, det behövde också lite kulturella arkitekter.
Och där fick faktiskt vår vän Axel Eriksson en mycket framträdande roll. För han varit längre fram under namnet Erik Axel Karlfeldt, både nationalskald och Nobelpristagare. Vi tackar Ulla och Kristina för inledningen av den här föreläsningen. Och jag har ju sett både i Arvidsjaur och i Arjeplog att ni har suttit och antecknat. Jag misstänker att ni har ett och annat att fråga om, och både Ulla och Kristina har mycket mer att berätta, det vet jag. Ni i Arvidsjaur är inne i bild. Har ni någonting att ta upp och prata med Ulla och Kristina om, så kan ni komma in. Hur är det, Gunnar? Hade du någon fråga? Nej, det har jag inte. Jag konstaterar ju alltså att era efterföljare som forskar på skolans område som ska titta på nu, tidens skola, kommer väl att bli... Hallå, ni måste komma närmare mikrofonen. Man ska det inte så bra höra. Ja, jag säger alltså att jag sitter och tänker på era efterföljare, forskare som ska titta på skolan som den är idag. Det måste bli ganska förvirrande egentligen, med tanke på att man hade vissa inslag i tillvaron på den där tiden som var markanta och som man verkligen skulle kunna titta på som den jag har gjort. Alltså, jag tycker att det är väldigt intressant alltså, som jämförelse. Och att tiden har ju visat alltså att kvinnorna verkligen behövs i skola och samhälle. Jag vet inte annars, man måste ju kunna en massa saker om man ska fråga om saker och ting. Och jag känner mig ganska okunnig faktiskt på det här området som är så intressant. Men skola, det har vi alla gått i, det har vi en hel del kunskap om. Ska vi höra om till exempel Vilhelmina har någonting att fråga om? Eller ta upp och diskutera? Vilhelmina? Vilhelmina här, ja. Ja, jag har en fråga. Vi hörde att flickor hade inte tillträde till läroverken förrän 1927. Men de som tog studentexamen då, till exempel 1921, var det privata läroverk då, eller? Ja, det går bra nu. Till exempel. Ja, det fanns alltså, i flickskolorna hade några av de här 124 som jag talade om, de hade fått så kallad examinationsrätt. Så några privata flickskolor hade utvecklats till att bli ett slags läroverk. Och de kunde man alltså då ta studenten och börja vid universitet. Så att det, redan från sekelskiftet så kunde flickor alltså komma in via den vägen. Men det betyder ju att föräldrarna måste bekosta utbildningen. För att läroverken var ju statliga och alltså i stort sett avgiftsfria. Medan flickskolorna var ju privata och därför man var ju tvungen att betala ganska dyra terminsavgifter. Och man hade också möjlighet att avlägga studentexamen som privatist vid ett statligt läroverk också. Gå dit och göra skrivningar och tenta. Men när jag tänkte på vår vän i Arvidsjaur så har jag faktiskt själv också funderat över det här. Vad innebär det att vara historieforskare om sådär 100 år? Jag tror att de får ändå svårare än vi. Bland annat för att källor, det finns inte lika roliga källor att titta på. Kollegieprotokollen från den här tiden, de är ju verkligen levande. Och ger en väldigt fin inblick i skolans vardag. Men kollegieprotokoll, tänker man, våra dagar, det är mer formen av beslutsprotokoll. Vi beslöt det och det, och man får inte veta så mycket om själva diskussionen. Kan vi komma in från Arvidsjaur? Ja, välkomna. Ja, jag sitter och tänker på vad var det för krafter som höll tillbaka kvinnan och behöll den konservativa manliga synen. Så det var det skolan som stod den som hade en sån här maktitera? Eller var det ett ointresse, ett politiskt ointresse? Eller vad är det som gör alltså som gör att förändringen kommer så sent? Ja, det finns ju många svar på den där frågan, men alltså kvinnor hade ju fått tillträde till universitet.
Så att det var ju egentligen inte själva kunskapen som var farlig. Utan det var mera att kvinnor ville börja använda den här kunskapen. Inte bara för privat bruk, utan för att använda den för karriärer. Alltså det var en sorts maktfråga eller en konkurrensfråga mellan män och kvinnor på till tjänster och befordringar. Och kvinnor hade ju alltså inte heller rätt att arbeta i statens som statlig ämbetsman före 1923. Så att det är naturligtvis en slags maktkamp mellan en könskamp som det är. Det gäller att hålla dem utanför den kunskap som leder till inflytande. Ja, det var alltså skolan som var faktorn där. Men det var snarare de möjligheter som utbildningen ger. Och det var ju männen, så att säga. I skolan, och inte, det fanns inte några krafter utanför skolan, politiska eller andra, som ivrade för det här. Utan skolan hade en väldig makt genom att den var mansbetonad. Nej, det är alldeles riktigt som du säger här, att det var ju alltså en politisk fråga som man diskuterade i riksdagen ända från 1844. Det var första gången man började tala om flickor och utbildning. Att även flickor behövde högre utbildning. Och sen diskuterades från 1844 till 1927 innan det blev så att man slutligen släppte in dem här. Så att det är en lång politisk process med massor av riksdagsdebatter och motioner och propositioner. Så det är alltså någonting, en samhällspolitisk fråga. Men skolans läroverkslärarna till exempel motarbetade både flickor som elever och kvinnor som lärare. Ja, vi har ju sett läroverken som en sista manlig bastion faktiskt. För att kvinnorna, de ryckte fram på väldigt många fronter och gjorde framsteg. Men just man lyckades alltså hålla dem utanför läroverken väldigt länge. Och där är frågan om vad betyder det? Varför var det så viktigt? Och då har vi sett det som så att läroverken var ändå vägen till universiteten och till vetenskapen. Och vetenskapen och vetenskapsmännen, det var någon form av den nya tidens ideologiska makthavare. Forskaren och vetenskapsmannen efterträdde prästen. Då man ska se det här i ett maktperspektiv, så var det väldigt strategiskt att just hålla kvinnorna borta från läroverken. För då betyder också att man stängde ut dem i stor utsträckning från det här nya ideologiska maktcentret faktiskt. Så att man behöver inte tolka det som en sammansvärjning av männen, utan det är väl snarare så att det handlar alltså om att försöka erövra positioner i en ny tid när makten byter ansikte. Och männen då, de har ett visst försprång, de kontrollerar statsapparaten, de kontrollerar utbildningsväsendet. De ser ju i första hand till sitt eget hus och de vill inte ha konkurrens av kvinnor där. En fråga från Vilhelmina. Ja, välkomna Vilhelmina. Ja, det kan inte så mycket en fråga utan en liten funderation kring vad som händer nu, om kanske pojkar och män också nu med de möjligheter som ges utnyttjar möjligheten till att inmuta nya områden. Det är ju så nu att i de profileringstider som nu är, om vi tittar på gymnasieskolor och så inrättas det ju olika utbildningar. Vi kan ta i vårt län Umeå nu internationella utbildningar. Det ska vara mycket intressant att se om det inte är så att de i första hand också kommer att fyllas utav pojkar. Överhuvudtaget så kan har jag funderat lite grann över namnens betydelse på utbildningarna. Läroverk har ju en viss nimbus. Enhetsskolan så har ju inte samma sak. Grundskolan, och nu går flera av våra ungar i resultatenheter. Jag har inte kommit fram till någon slutsats om vad det här kan leda till, men nu i profileringstider så gissar jag att man försöker hitta nya statusbetonade namn, och jag gissar att i de här statusutbildningarna så kommer vi att ha 75% pojkar. Så jag tror inte tiderna förändras så förfärligt mycket. Nej, flickorna ligger ofta steget efter, verkar det som. De kommer in i latin, som Kristina berättade om, när latinet liksom har missat sin betydelse. Så att det är möjligt att hela tiden är lite en fas efter. Att det är männen och pojkarna som först mutar in de nya maktcentra som så småningom tar form under historiens gång.
Jo, det är någonting som man lär sig av historia verkligen, att om man ser på förhållandet mellan könen, att det växlar ständigt. Är det så att kvinnor kommer in i ett område på ett fält eller en arena, då är det så att det börjar hända saker. Antingen försvinner männen därifrån, eller också så, ja, skapas det nya hierarkier inom det fältet, där det ena blir manligt och det andra kvinnligt. Så att det är en ständig process som återskapas, det här relationen mellan manligt och kvinnligt och män och kvinnor. Och den relationen är ju ofta fråga om att männen har näsa för var det, ja, var det nya ligger, var det som man kan få inflytande genom, var det finns. Det kan vi lära oss av historien. Mm. Ja. En annan sak som vi också kan lära oss av historien och som vi har tänkt mycket på, det är ju att 1800-talet, och vi har studerat det här, då har vi ju sett hur man bygger upp ett utbildningssystem med målet att just likrikta och standardisera. Och läroverken vid 1800-talets början, de var mycket heterogena, alltså det fanns ingen enhetlig läroplan. Man kunde läsa latin, börja i första klassen, på andra håll kanske man först började i sjätte klassen. Och terminstiderna varierade från 8 månader vid en skola till kanske 10 månader vid en annan och så vidare. Men det som händer under 1800-talet är att staten successivt tar ett grepp om det här, stramar upp det och likriktar. Och det betyder också att man standardiserar utbildningen. Så att vara student i Luleå betyder samma sak som att vara student i Lund i princip. Så att betygen blir liksom en form av likriktare. Men det här verkar ha skett ett trendbrott under de sista åren bara. Och att nu är det i mer hög grad den här principen, låt 100 blommor blomma. Det här med lokal profilering och så vidare. Och vart det ska leda till, det kan ju bli en spännande uppgift för historieforskning om 100 år. Ja, vi har inte fått kontakt med Åsele. Vill ni komma in med någon fråga? Åsele? Ja, vi finns med, men vi har inga frågor. Okej. Okay. Får Vilhelmina komma tillbaka med en ja, fråga? Ja, gärna. Välkomna. Jag funderar lite grann när vi såg de här bilderna tidigare om dygde. Jag vet om den finns i hand så att det går att ta fram den igen. Skillnaden mellan vad som är borgerligt och småborgerligt. Är det så att det småborgerliga ligger på en annan nivå, eller är det bara borgerliga smådygder? Ja, just. Så att det skulle vara liksom en högre dignitet på de borgerliga än de småborgerliga. Ja, nej, det är väl snarare så att man har sett de här som rotade eller har sina rötter i olika samhällsskikt. De här rent borgerliga dygderna, det har man mer då förknippat med högborgerligheten. Typ akademiker och storföretagare. Men småborgerliga dygder knyter man till ett annat socialt skikt. Hantverkare, mindre köpmän och så vidare. Men det är fel egentligen att dra linjer mellan det. Så att det där hör till dem och det där hör till dem. Utan det är ett sätt att dela upp det här som man kan ifrågasätta om det verkligen är. Det är väldigt bra. Det finns en sociolog som verkade på 1800-talet som heter Max Weber. Och han skrev en bok som handlade om kapitalismens etik, kapitalismens uppkomst och protestantismens etik. Och han menade ju då att när kapitalismen så småningom slog igenom, så var det då alltså människor från småborgerliga skikt som så att säga beredde mark för det här. Och den marken, det var precis de här dygderna som då premieras där. Va? Men så att det omtransformeras längre fram till någon form av borgerlig ideologi, kan vi säga. Så där är lite, ja, ganska komplicerat hur det där hänger ihop. Men det handlar nog inte om att det ena är mer värt än det andra, utan ett sätt att analysera det snarare. Man kan alltså utgå ifrån att det där med flit och uthållighet också fanns på den högborgerliga sidan, med andra ord. Ja, ja, det kan man säga. Okej. Du skulle Åsele vilja vara med. Ja, Åsele, välkommen. Ja, bara en liten enkel fråga. Från vilka familjer rekryterades de första flickorna till läroverken? Och en andra fråga, det är vilka människor stod i förgrunden för att föra fram de här kraven i början på 1800-talet och genom hela 1800-talet för att få in flickor i
ja, fram till det att de kom in i läroverk. Och vilka krafter verkade för kvinnorna, eller för flickorna, att så småningom hamna i läroverken? Och för det fjärde, vad tyckte flickorna om att börja i läroverken? Ja, när det gäller social bakgrund på flickorna i flickskolorna så liknar den väldigt mycket pojkarnas bakgrund. Och det som är unikt med Sverige egentligen, det är att i de här högre skolorna så fanns det väldigt mycket lägre tjänstemän. Alltså just de här småborgerliga grupperna gick i läroverk. Nästan hälften av alla elever rekryterades från lägre borgerlighet. Och så var det i flickskolorna också. Så det är just köpmannadöttrar, lägre tjänstemannadöttrar till stor utsträckning. Ja, ungefär hälften tillhör den gruppen. Men de hör ju också till borgerligheten, så att det är borgerliga grupper också i flickskolan. Men annars är det ju naturligtvis också akademikerdöttrar och storföretagare, kapitalägare döttrar som går. Vilka grupper var det sen som verkade för att staten skulle även ta hand om flickutbildningen? Ja, det är, om man ser det, de allra första motionerna och propositionerna som kommer, eller motionerna i synnerhet som kommer, så är det i regel från borgarståndet. Så man kan se att det var en splittring inom borgarståndet. De ena, just den här näringssidan, de som var köpmän, hade, tillhörde näringslivet på något sätt. De propagerade ofta för att flickor skulle få börja. För att det var ju liksom deras döttrar. De tyckte det var orättvist att de skulle betala skolgången helt och hållet för sina, om man hade döttrar. Medan pojkarna fick, liksom, gick, var det staten som betalade för. Så att det kommer från borgerligt, den ekonomiska borgerligheten, de här kraven på flickor. Sen är det väl en annan sak också som verkar för kvinnorna just i den här tiden, och det är faktiskt den borgerliga ideologin som vi var inne på nyss, där man värderade den individuella prestationen. Och bakom det så låg ju en tanke att åt var och en efter förtjänst och förmåga. Man ska alltså inte hindras i sitt avancemang i karriärvägar på grund av klass, alltså hur man är född. Och då ligger ju förlängningen, man ska inte heller hindras på grund av kön. Så lite grann gräver de borgerliga männen sin egen grav genom att de just betonar, så att säga, de formar meritokratiska principer. Att åt var och en efter förtjänst. Och det där är ju just vad kvinnorna använder sen i kampen mot männen. Att vi har samma utbildning som vi är lika kompetenta som ni. Varför kan vi då till exempel inte få bli läroverkslärare? Det är ett argument som förs i den debatten om kvinnliga läroverkslärare. Sen vad flickorna tyckte om att börja läroverken, det finns nästan ingen undersökning om det, men vi tänker, åtminstone jag, att jag ska försöka ta reda på det. Det blir nästa projekt. Arjeplog vill gärna komma in med en fråga. Ja, Arjeplog, vi tar en snabb fråga till då. Ja, jag undrar om man kan dra paralleller med dagens samhälle och den utbildning som vi har. Och jag tänker på det här, om det finns spår eller rester av det här manlighetsprojektet ni talade om. Ja, vem vill svara på det? Du menar i dagens skola? Ja. Ja. Ja, ibland tycker jag det personligen. Eller ganska ofta tycker jag det. Men om man ska se det på någon sorts forsknings- eller undersökningsnivå, så sägs det ju, eller den senaste forskningen tyder ju på det här, att det är väldigt stor skillnad mellan en pojkkultur och en flickkultur i skolan idag, fastän att de går under i samma byggnad och är under i samma institution. Så lever pojkar och flickor väldigt olika. Och att vi kan ju se det på läroplanen också. Det finns ju pojkämnen, det finns flickämnen väldigt tydligt, där flickorna mer läser språk, pojkar mer läser tekniska ämnen. Ja, humanistlinjen är ju ett sånt exempel där det går mycket flickor, teknisk linje det går pojkar. Så att det är klart, de här könsskillnaderna, de här könskulturerna som vi har hittat på 1800-talet, de finns ju idag med, fast kanske de är inte så öppna kanske som de
var på 1800-talet. Det sägs inte så tydligt som det gjordes då. Det är det som gör historia så roligt att hålla på med, för att på 1800-talet där säger man vad man verkligen menar och man tycker. Ja, hinner vi med en fråga till från Vilhelmina? Jag tror det kan bli lite snäv, så vi har bara 2 minuter knappt på oss. Är den väldigt snabb? Ja, jag vet inte om den är snabb. Jag tänkte fråga vad en kvinnoforskare är för någonting. Som man så upplever man ibland en viss skräck för kvinnoforskning. Det är anarki och samhällsomstörtning. Jag tycker att ni står i stort sett på samma ideologiska bas allihop. Det var inte så mycket sånt i den här föreläsningen som var intressant. Men ni är kvinnoforskare i sig, och vad är det för någonting? Det var kanske för stort för 2 minuter. Ja, även kvinnoforskare kan studera män i så fall. För det är det vi har gjort. Men utifrån ett könsperspektiv. Ja. Okej, okay. Om ni vill läsa mer om eller veta mer om det här området, så finns det säkert att låna för biblioteket, både avhandlingarna och rapport om det här. Jag tror att för att vi inte ska nu plötsligt försvinna totalt, det är det nog säkert. Vilhelmina vill komma in. Okej, Vilhelmina, kom in. Ja, vi skulle vilja tacka flickorna som har föreläst för oss och överlämna det här lite symboliska buketten. Från inlandet här. Och jag måste ställa den här frågan som vi brukar ställa. Har ni varit i studion ofta? Eller är det första gången? Nej. Det som första gången de sitter här. Ja, det är suveränt bra, så att säga. Och vi vet ju att mediet då är väldigt användbart. Och även en eloge till dig, Marietta, som har hittat intressanta föreläsare och intressanta ämnen. Tack från oss i inlandet, säger vi. Tack själv, jag har varit noga. Då vill jag bara avsluta med att välkomna åter nästa vecka, ni som finns i, ses jag säger rätt, i Åsele, Arjeplog och Arvidsjaur. Ni kan ta del av Ingeborg Täljedals föreläsning om det han kallar för en studieresa till de Langerhanska öarna. Det handlar om diabetesforskningen här vid universitetet, där man har en mycket stor och framgångsrik forskningsinstitution. Förlåt Margareta, skulle inte Vilhelmina också vara med? Okej, då har det blivit ett tillägg. Ni är jättevälkomna. Tack för det. För säkerhets skull så tror jag vi rundar av här, så att vi inte får ett tvärstopp. Och så får jag säga välkommen åter. Tack. Margareta, vi vill också lämna blommor från Arvidsjaur. Ja, men gör det. Vi håller på att lämna blommor tills de bryter. Åh, oh, vad fint. De kommer på det sättet. Och vi har också funderat mycket, och vi tycker det var en mycket bra föreläsning. En sak i alla fall ser jag skiljer vår gymnasieskola från det läroverk som fanns på 1800-talet. Jag har icke sett något munkideal här. Så att kläder oss. Tack ska ni ha. Tack, tack. Ja. Har vi fler blommor så lägg fram dem. Okej, okay. Tack då ifrån oss.